papa. Fan, vad ska jag köra som jag fast jag skickar? Oskar har inte sagt att jag är jättebra. Ja, det är typ träffa mig i benet för att jag liksom slår ner lite mer. Va? Du säger, jag känner mig stickigt. Ja, så hinner jag inte träffa efter det. Så. Ja, det är kampen.